Ja, Emma. Ja. Berätta. Marcus. Vad har ni valt för detaljer? Vi har valt Lambrez och Rex. Ja. Har vi valt? Och så ska vi göra ett panko crust runt. Det är det som Erik har gjort där. Det är det som Erik håller på med nu. Det är lite svårt att prata när jag mixar. Ja, jag vet. Så snabbt igen. Rex, press. Ja. Jag menar, vi måste få igång det här liksom. Vi måste prova den här grejen. Då får faktiskt Marcus vänta. Och vad blir det mer till då? Det blir en sås gjord på... Nej, men det är maten kommer först. Alltså, jag kunde inte bli med mindre. Lycka till!